Let the battle begin. Before I spin them for you. Is it a hat? I'm going to wear it like a hat. Point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. Let's begin. Jag tycker mitten är ganska nice. Thank you, healer. Thank you, I don't know if I'm going to get there.
this world. Victory. Jag dött en gång och fick 18 kills. Men jag var väl typ den enda också. Så jag var den bästa av allihopa. Ska vi köra segerträning eller? Eller ska det vara team deathmatch? Siege. Choose your champion. Jag kör Androxes, vill du få hila mig hela tiden? Grock. Grock. Customize your champion. Ja! Stop right there, big thing! Måste du gå? It's not easy being blue, but it's worse to be you. The battle is about to begin. Yeah. Vill du följa med mig och vara bakom mig då när jag pushar? 5, 4, 3, 2, 1. The battle has begun. Vill du flyft mig då? Vill du höger, dra höger. Okej, här kunde man inte komma ut. Vart är vi på väg? First blood. Det är här uppe. Bakom dig här. Jävla idiot. ¿Qué dice niña negra? ¿Qué de negro? ¡Ay, vele!
him into my circle! Ah, thank you. Point spawning in 15 seconds. Gotta spend this cash. 5, 4, 3, 2, 1. Oh.